hur det verkligen började, det kan jag ju bara fått berättat för mig. Jag vet inte. Det är svårt att veta om det är svaga egna minnen eller om jag bara fått det berättat för mig. Men jag vet att jag stod och dirigerade framför stereon hemma när jag var 3-4 år liksom. Med en trumpinne. För jag hade ju varit med pappa på operan då, där han jobbar, och sett lite också hur det såg ut. Sen önskade jag mig dragspel när jag fyllde 5. Jag fick en fiol istället. Mina föräldrar påstår att det inte fanns något så litet dragspel. Men jag tror verkligen att det var ett strategiskt beslut som jag är väldigt tacksam för idag. Vägen mot att vilja bli professionell musiker är jävligt krokig liksom. Men det går verkligen att dela in mina ungdomsår i före och efter VÄGUS. För att så otroligt viktigt att med ett liksom, så speciellt särintresse som att spela fiol och klassisk musik och allt vad det är. Få träffa andra som delar det liksom. Annars hade jag aldrig kommit på tanken att vilja bli musiker. För det första så är han en förebild som man har haft sedan man var liten när man har vuxit upp här. Man går på konserthuset och ser Per spela, sitta längst fram och spela bra och allt vad det innebär, allt som Per är. Och sen också få se då arbetet som ligger bakom och förstå hur han hamnat där han har hamnat och hur hårt han har jobbat liksom. Och säkert alla som är på den nivån har. Man får liksom en ödmjukhet inför hårt arbete också som är nyttig. Om man vill ju ta sig vidare uppåt, och då måste man vara så detaljerad som Per kan vara. Min bild av vad en konsertmästare är har aldrig varit, det liksom har varit något ouppnåeligt hela livet på något sätt. Sen inser man ju att det finns ju, att alla är människor liksom. Jag har inte trott att de som sitter där är det. Så, men så ska jag sitta där och försöka axla en sån kostym liksom. Det får man vara ödmjuk inför alltså. Man blir också en länk mellan den här ledaren som har högsta auktoritet men som byts ut varje vecka, och orkestern som är samma hela tiden. Det handlade väl om att när man håller på att utbilda sig till musiker och man går musikskolor, och jag gick ju musikgymnasium och sen musikhögskola utomlands och så vidare, att man får lära sig väldigt mycket och man får väldigt mycket fakta, information, direktiv och lektioner och sånt där. Men tillfällen att uttrycka sina egna musikaliska idéer, det får man inte så ofta. Då får man skapa sig dem på egen hand liksom. Och om man då tycker att orkester är det bästa och coolaste som finns, vilket jag tycker, ja, då fick man starta en egen orkester. Det går aldrig att göra någonting lika bra om det är någon annans grej man gör än om man gör sin egen. Om man då går tillbaka till musiken igen, så inspireras jag av de som vågar lite mer. För Janine Jansen är fan alltid bra. Och jag vet inte om det är... Vågar man då? Verkligen. Men just nu så tycker jag, bland violinister så tycker jag att Pekka Kosis då är cool. För han är inte alltid bra. Ja, jag hoppas inte han ser det här, men... Men han vågar någonting. Och varje ton är inte silkeslen och spikren. Men det är det försöker alltid säga någonting när han spelar. Det handlar om känslor liksom, och det ska göra ont. Och då tycker jag inte det behöver vara så jävla vackert hela tiden heller. De inspirationskällor jag letar efter liksom, musikaliskt, ju längre bort från mig de ligger, desto bättre. För då får jag nog ut mer av det liksom. Jag tror det viktigaste för att bli bra på någonting är att liksom bibehålla ett eget driv. Liksom. För det finns liksom ingen piska i världen som kan få en att jobba lika hårt som riktig passion och kärlek till det man gör kan. Det går liksom inte. Så att till slut så slutar den där piskan att fungera lite, och jag var tvungen att hitta en morot istället. Det är där musiken som är moroten. Och det är också därför som nu, även fast jag är professionell musiker, så är jag inte klar med att bli så bra som det bara går. För att det har hela tiden varit målet att bli så bra som det bara går.
inte att bli musiker eller att bli konsertmästare eller att bli solist eller att bli kammarmusik, kvartett, violinist eller någonting. Det är inget av det liksom. Det gör att man inte nöjer sig heller, utan liksom, jag håller ju på med exakt samma sak som jag höll på med när jag var 14 liksom. Bara försöka bli så bra som möjligt, för jag är inte, det mår jag aldrig klar med. Det betyder ju frihet för mig. Att en möjlighet att kunna följa magkänslan av vart jag vill vara och gå för att bli så bra jag bara kan bli. Att inte vara tvungen att jobba med saker som jag inte tycker är utvecklande för att klara hyran. Och en möjlighet att inte hindras av materialet jag spelar på. Ett stipendium som är av den här storleken och det är frihet. Kort sagt.